För att ta reda på vem som egentligen söker bäst på nätet arrangerade PC för alla SM i nätsökning. Vi bjöd in några av landets rappaste sökare och satte dem på stenhårda prov. De tävlande var Karin Anell från Kungliga biblioteket, Jenny Valdem, researcher på TV4s nyheter och Mikael Svärd, affärsutvecklare på Eniro. De tävlande fick riktigt kluriga frågor och skulle på snabbast möjliga tid hitta det rätta svaret. Efter 5 jämna ronder kunde en vinnare koras, Mikael Svärd från Eniro. Så här sa han efter tävlingen. Taktiken var egentligen att hitta rätt sajter att söka på, sen egentligen hitta delmängder som man kunde hitta det rätt svaret på de sajterna. Så det var taktiken, kort och gott. Mm. Hur känns det att vinna då? Det var roligt. Ja, det är inte så ofta man är med och tävlar i liksom internettjänster där, så det var ett kul grepp och kul att få vara med. Läs allt om SM i nätsökning och ta del av experternas allra bästa söktips i PC för alla nummer 10 som finns i butikerna från den 21 november.